För att få ett framgångsrikt lag så tror jag väl att för våran del som det har varit att man ska lita på varandra liksom fullt ut. Att ha högt i tak, att kunna berätta om det, någonting som man liksom kanske stör sig på, som man gillar eller som liksom man tänker att man ska kunna förbättra hela tiden. Att man har det här högt i tak att kunna berätta att det här vill jag, vad känner du? Mm. Våran nyckel har väl varit att vi är så bra vänner utanför pingishagen skulle jag säga. Mm. Och då så vill vi ju kämpa för varandra extra mycket bara för att amen, vi tycker om varandra så mycket utanför pingishagen. Och då har det hjälpt oss att liksom göra vårt lag till det bättre, tror jag i alla fall. Ja, nej, så är det. Det blir nästan att två, eller ett plus ett blir tre. Mm. Så. Vårt bästa minne skulle jag säga från min del är väl Rio semifinalen mot Kina. Att riva den så kallade kinesiska muren. Det är inte så många som har gjort det genom tiderna, så att det var ju väldigt kul och liksom en otrolig känsla för oss som pingisspelare. Det är det största vi kan göra som pingisspelare, att slå Kina i en lagmatch. Det var helt otroligt. När jag spelar och när jag slår in den avgörande matchbollen och vänder mig om och ser Emil Anders kommer rusandes mot mig, så ja, det är något som vi kommer att minnas resten av våra liv, tror jag. Det är... ja, absolut. Nej, det var otroligt känsla när den här matchbollen slogs in och man bara får vråla ut all glädje som man hade liksom, och bara springa in mot Linus, nästan liksom, få ner honom på marken och bara kasta sig över honom. Mm. Det var otroligt. Vi har gjort en satsning här i Motala nu som är från januari. Så nu bor vi här i en liten lägenhet tillsammans och tränar på varje dag. Och vi trivs bra ihop. Ja. Av våra förberedelser inför Tokyo, det är väl nu att bo här i Motala fram, ja det blir väl av maj också säkert här då, och träna ihop och liksom bygga på våran lagkänsla och försöka göra det så bra och som möjligt liksom. Det känns ju bra nu, men lite till kan vi nog ta det för att det ska bli ännu bättre framåt Tokyo. Ja. Vi kan nog kräma ut lite till. Våra förväntningar är väl att, ja, vi har stora förväntningar. Vi, som sagt, vi tog silver sist och ja, vi går ju för guldet. Ja, absolut. Att, det är ingenting att nöja sig med de mindre. Så. Nej, absolut. Det tycker jag. Guldet känns ju lockande nu när vi har ett silver från Rio. Så det kämpar vi för.